Vart fan är vi på väg, Vanderkvast? Tjenare! Hallå eller! Diesel för under 17 kronor! Herregud, det är Sverigedemokraterna som är igång här, vet du. 40% förnybar energi dock, det är inte dåligt. Jo, men medan mina goda vänner är och köper lite sprit och lite mat så tänkte jag att då är det dags att klä upp sig. Nu kör vi. Jävla kör, kärring! Hallå, är här! Här var det lugnt. Ja, på väg. Ja. Ja, bärs, shot. Ja, nu jävlar. Okej, så vi är set up. Vi är på väg till själva festivalen för att se Talisman. Och sen Dream Evil och Hulkoff. Axel är dresfull som vanligt. Nej, nej. Skål! Skål! Hallå, eller? Oh, tjena! Fan, vilken liten jävla grej du har där. Eller hur, eller hur? Vad gör du då? Nej, men jag är bara här och ska ha skoj. Lyssna på rock'n'roll. Nej! Vad fan är det sant? Vi tänkte lyssna på hiphop. Ja, alltså, nej, men då har ni nog kommit något fel. Och nu är det Talisman som händer, eller vad, vad är ni på vägen till? Som vi hinner. Vill du ha en annorlunda att filma, ska ni filma hans protes. Den är fan. Vad har du? Han fick amputera benet på grund av förra årets festival. Ja. Jasså, vad fan gjorde du då? Nej, jag var dålig innan. Det var bara skräp. Jävligt och då, det här snackar vi fylla. Nej, men ni får ha det supergott. Ha en trevlig kväll, ha en trevlig festival. Tack. Så hörs vi. Skål! Tar vi den? Ja. Välkommen! Super, tack så mycket! Hallå! Det är Odins organ som spelar där. Alltså Odins organ, eller ja, orgel. Vad är det då? Ja, så här står vi och väntar på Hulkoff. Jajamän, det gör vi. Gör du ett reportage? Ja, det kan man väl säga. Det är inget seriöst överhuvudtaget, men... någonting ni ser fram emot kommande dagar? Nej, morgon blir lite tyngre. Det blir slottet upp på Vail och sen Popper Drive på kvällen där. Det blir en lite tyngre dag. Lite mer, fler morsbits. Lite ondare nacke kanske. Vi rapporterar live utanför morspitten. Krigarkarl, visa upp dina skador. Han bröt handleden där. Här fick han ett knivhugg. Tre döda fiender ligger där. Och framförallt näsan. Wow. Ser ni den? Bruten på tre ställen. Ja. Någonting ser vi verkligen att lyssna på. The Book of Heavy Metal. Ja, så kan det gå. Så efter en smärre smäll i en morspit och en mindre hjärnskakning förmodligen så kände jag att jag behövde vila. Så det gjorde jag. Jag tog och sov några timmar i min van och sen precis när jag skulle öppna dörren och gå till Rival Sons så möttes jag av detta. Axel, hur mår du? Jag är höftsvis. Har du varit inne och kollat på Rival Sons? Nej, jag har inte det. Jag orkar inte med, så jag kan tillbaka och ligga där helt kraschad. Åh herregud. Vad var du med er, pojkar? Nej, jag orkade inte kolla resten av Rival Sons. Jag måste gå in och lägga mig istället, tror jag. Ja, jag tänkte gå in på Rival Sons då. Men jag kom bara 5 meter ut ur vanen. Innan Oscar och Axel trillar in i trädgården. Välter ner på marken. Så jag får fixa lite käk till dem först. Ja, det ser gott ut i alla fall. Det var värt ett försök.
Jag fick honom att sätta sig i alla fall. God morgon. Vill du ha lite mat? Rödbeta. Nej, det, alltså det är pyttipanna. Det ser ut som bara rödbeta. Det var ju den. Hur var du? Axel är nästan vaken. Ja, vad bra. Vad bra. Jag ska ta lite själv nu också. Jag har bara stekat ett ägg så jag får inte glömma det. Inga problem. Och otroligt nog blev det ingen mer ingång under den kvällen. Men jag tänkte att vi gör ett litet avsnitt för varje dag som händer på Sweden Rock. Så när vi ser de kommande avsnitten så kan ni prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt av Sweden Rock, antar jag, för det är det jag kommer göra. Hej då!